38 ställen utöver världen. Det verkar inte sluta heller, utan det verkar fortsätta. Och det är barn och kvinnor oftast först som sitter emellan. Mängder med människor som får släppa livet till. Det är märkligt, eller hur? Ja, vi sjunger sången i alla fall. Och så får vi se. Yeah.